Nu är vi på Vesslan på Kungs stadsbiblioteket och vi undersöker möjligheterna att dels beställa biljetter via SJ för 65 kronor enkel till Göteborg, Malmö. Många biljetter har redan gått och sen har vi beställt också då Polarpriset till söndag klockan 15.00. Och nu sitter vi på YouTube och tittar på de här inspelningarna som vi har gjort på YouTube här. Och så vidare. Var ni kommer ifrån och vad heter ni? Anders Sors. Ni heter? Regina Kajsi. Ja, vad trevligt. Här sitter vi alla här och lyssnar nu på YouTube här. Och vi kommer att göra nu en direktsändning på det här direkt på nätet. Hälsningar från Willy Jäger, ordförande för Sinnet Kungsholmen. Det är Sinnet Kungsholmen som bedriver den här verksamheten. Och vi kommer då att visa de här bilderna på YouTube. Magnus, kan vi få en snabb intervju här? Ja. Vad gör ni här? Ja, vi försöker nu att hitta den senaste filmen på YouTube. Ja. Som är inspelad av den berömda regissören Willy Jäger. Ja, tackar för det. Ja. Sinnet Kungsholmen, Sinnet Sweden. Tack för oss.